Idag ska ni tvätta, klippa och föna. Och ni har ungefär 45 minuter på er. Matilda, vad skulle du själv önska dig? Lite klippning kanske bara, men... Man får ju inte alltid allt vad man älskar. Ja, det är sånt. Hur gör man att det inte far i ansiktet? Du skyddar med ena handen, så där den ner och så sköljer du. Och så känner du att det inte är för hett. Nu börjar vi ta varmt. Nu börjar vi varmt. Ursäkta, det är jag. Jag ska bara ringa ett samtal. Morgens, det är Frida. Sen ska det vara lite fart väldigt på. Målet med det här är ju alltid det att kunden ska somna. Nu i ro, somna in, ut i bädden den fina. Så halvtimme och klippa och bena. Det som ni gör nu, ni delar upp det i en mittbena, allting. Sen så tar ni sån här små klipsar och delar upp det i, från den här mittbenan i små delar ungefär så här. Sen kammar ni ner håret. Så tar ni saxen och saxen håller frisor i så här. Så klippar man med tummen så. Så tar ni och så ovanpå fingret då ska man klippa. Under. Aj där. Okej. Ja så. Då så. Då lagar vi mittbena. Fixar du den? Ja. Ärlig fråga, Matilda, på en skala mellan 1 till 10, hur rädd är du? Nu är det en stark 9,5. Jag är inte så nöjd nu, Frida, med ditt ben. Ja, vi har 25 minuter kvar, okay. So you better be nöjd. All right, då kör vi. Jag är färdig med den här längden. Okej, byta. Vi har 15 minuter kvar. Hur mycket ska vi ta till att föna? 10. Är det rakt det? Rakt så ställer vi. Tiden är typ slut, så Joppe, nu får du komma och granska hur det blev. Rätt så bra. Alltså ganska jämnt. Linjen är riktigt så bra. Och små saker som ni kan tänka på. Alla saker äter i munnen. Sen sätter ni era mun allt som ni har haft hit i kundens hår som är nu. Allt som ni har haft i munnen. Ja, så det är kanske sådär jätte. Varför gör vi det? Vi har alltid allt. Amen. Och sen att fundera på med fönandes, att en fön är jättehet. Att inte ha den så här nära och blåsa på samma ställe när vi står och pratar lite med varandra. För det kan bränna och kännas ganska het. Joppe, får vi godkänt av dig? Ja. Matilda, får vi godkänt av dig? Absolut. Vi fixar det igen! Ja!